Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Vi sitter på Dömle herrgård här och framför mig har jag Pontus Tideman och Bror Danielsson. Vi börjar med Pontus här. En och en halv vecka kvar till rallyt. Vart ligger du i fas? Nej, men jag tycker jag ligger bra i fas. Väldigt glad att vi har kört rally Monte Carlo i VRC-fjästan och fått känna lite på det och lära känna teamer. Det blir väldigt mycket nya intryck med mycket nya personer och så vidare och så vidare. Så just nu känns det som alltid under kontroll och givetvis att man känner att man börjar få tillbaka lite energi efter en hektisk period här och börjar tagga till ordentligt. Så. Du har ju suttit i en VRC-bil förut också, det är några år sedan här, men sen har du kört Skoda och VRC2 och du har vunnit där och du har väl egentligen gjort allt som går att göra där? Ja, men lite så känns det ju. Det känns som det. Klart, ska en prova lite grann i VRC så är det ju, känns det som det är läge nu, så att som sagt, det är mycket hårt jobb bakom och jag är otroligt tacksam för alla personer som är runt med och hjälper mig och alla partners och en ganska stor process, så att helt klart så är jag väldigt nöjd att vi får till och köra de här tävlingarna nu och förhoppningsvis nu fler tävlingar framöver. M-Sports då, Ford-bil, det är märkesmart, men ett klassiskt märke. Ni börjar tongångarna, ni resonera om att du kanske skulle hamna i en VRC-bil då? Oj, det är en lång historia, men klart, det hände grejer ganska snabbt, det kan du säga. Men det är väl det som man har strävat efter hela tiden? Ja, men jag skulle säga att när det är det svårt på väg. Så är det, men som sagt, det måste ju på något sätt så måste ni ju klara att ta sig in där och sen gäller det ju att förhoppningsvis klara förvaltare och klara att etablera sig. Så där då, så det är ju en tuff skola eller en tuff gång att gå, men vi ska göra allt vi kan i alla fall. Två tävlingar då, börjar med Monte Carlo där. Bror, du kan väl ge bror micken så får vi höra lite grann om Monte Carlo-rallyt, för det är ju lite speciellt nu när Pontus skulle testa bilen där. Ja, det är ju ett svårt ställe att börja med en ny bil, kan man säga. Men samtidigt är det väl väldigt lärorikt. Och det är ju ett rally som inte är något annat lik, kan man säga då. Här i Sverige vet vi i alla fall att vi ska ha dubbdäck på när det är svenska rallyt. Men Monte Carlo-rallyt är det ibland man ska ha racinghjul i princip på. Ibland ska man ha snöhjul och ibland ska man ha dubbade snöhjul. Och där har man ju isnotebilar före som kollar om allt det här. Så att Pontus har haft en tuff fight. Det kan vara snö på toppen och blank på botten. Eller? Precis. Vi kan ta till exempel en tjänststräcka som heter Col di Terini. Där man brukar gå två gånger. Det gjorde han säkert i år också. Och då är det så att man åker på eftermiddagen någon gång. Och sen så kommer man tillbaka efter 3-4 timmar. Och vad som har hänt då det är ju, om det inte är snö på vägen så man har sett till att kasta ut en massa snö på vägen bara för att få lite mer spännande för chaufförerna och för publiken. Så det är en mycket tuff tävling. Så det måste ha varit tuff början, Pontus. Ja, nu byter vi här. Pontus, Monte Carlo här då, vad tänkte du innan tävlingen här då? När du vet att du har två tävlingar här som är bokade och den första är ju lite mer känna på bilen. Ja, precis. Så det är ju, känns det så här, har du gjort Monte Carlo så kommer allt kännas enkelt efter. I stort sett så är det ju, tror jag. Men känslan är ju så. Det är som Bror sa, att det var ju väldigt varierande underlag där. Så helt klart en stor utmaning och marginalt med test och träning. För vi hade en dag test och det var egentligen på snö och is, för det var riktigt oväder när vi testade där. Och sedan de sektionerna som det just var ganska svårt, var egentligen det vi gjorde ett bäst och hade snabbast splittier och var väl egentligen med topp 3 på de partierna. Men däremot när vi var på törr asfalt där, det var riktigt bra grepp som vi aldrig har provat billigt tidigare, så var vi långt efter, så men som sagt, det är väldigt glad att vi fick den tävlingen och det är väldigt mycket
som en förberedelse inför Sverige. Det här bilen som du ska köra nu, alltså som du körde där i Monte Carlo, det är ju high-tech. Du kan väl berätta lite vad det är för skillnad mellan GC2-bilen och den här bilen? I våra sfär är det en ganska stor skillnad. Det är ju helt klart en mer extrem bil, mycket dyrare bilar. Det är ju givetvis mer effekt. Bilen är lättare, vägen inte så mycket, de är bredare. Nu har någonting som heter aerodynamik, det är ju spoilerer och diffusers och sånt under bil som gör att du har ett otroligt downforce. Som och bilen trycks ner. Trycks ner, ja, precis. Samma som i Formel 1 kan man säga. Det är ju större skillnad än vad man tror. Såklart, det är ju en sak som man måste vänja sig till. Det är ju ingenting man gör på ett par svängar liksom. Sen är ju någonting som heter aktiv differ i bil som jobbar aktivt när du kör. I våra sfär är det ganska stor skillnad om de får det där att det funkar bra. Så att, är det något du justerar inifrån bilen? Det gör vi också, ja. Beroende på hur bra grepp och sånt är så justerar vi det efter som en körrock. Men när du sätter dig in i den här nya bilen då, du läser på mycket om alla möjliga knappar och alla möjligheter och ja. Ja, så är det. Det är framförallt med diff-programmen som du säger och även olika motorprogram. De är så extrema i motorn så att du måste justera det lite grann efter vilken vägkaraktär och vilket underlag och sånt är, hur aggressivt det ska vara. Så att det är helt klart mer en del att sätta sig in i. Och sen förstod jag det här, jag såg det någon kväll och pratade med dig när du hade kört testerna. Det är att både du och din kartläsare här, när Ola Flöne, en norsk kille, nu gick det lite fortare, nu måste vi vänja oss vid det här. Ja, helt klart. Det var ju särskilt där i Monte Carlo. När jag var törra asfalt så fick vi nästan en fartchock, så var det. Och vi pratar väldigt mycket om noter och prövar att göra det lite enklare och sånt, men det går så fruktansvärt fort i en sån bil. Det är så brutalt så att det vi måste ta med oss är att vi måste göra enklare noter, för det går inte att ha med så mycket information, för dels slöter kartläsaren och läsa upp allt och sen klarar jag även inte ta emot all information, för det saker händer så snabbt så det är helt klart att den behöver en del tid på sig för att komma in i en sån VRC-bil och den farten och framförallt om man ska vara med där över ett helt rally. Jag pratade med bror här för och då man ska jämföra att man sitter och kör någon sån här tv-spelsbil och så kommer kurvorna mycket mycket fortare hela tiden. Det går fortare. Ja, så är det ju. En snabbare bil och särskilt om det går snabbt så har du en otrolig hjälp av den aerodynamiken och det gör att du kan åka så mycket snabbare också. Så det är ju i snabba partier så händer det saker väldigt snabbt. När du körde i Monte Carlo, vad är topphastigheter där? Ja, toppastigheter på bilen är ju inte mer än 200, men det går ju 160-170 på även när det svänger. Så att då händer det grejer snabbt. Ja, känner du att du bland annat, nu kanske jag är tvungen att ta lite lugnare, eller gör man det? Eller? Klart du får ju den känsla, det är ju... För du jagar ju den där fartkänslan. Ja, den jagar den fartkänslan precis, men sen går den in och börjar analysera så ser den ju även att backar man av eller säger att man bromsar 8-10 meter för tidigt så kan den fort tappa en halv sekund i en sväng liksom, så det är väldigt små marginaler som gör väldigt stor tidsskillnad i, kan man säga i alla fall då, när vi var inne och analysera och kolla data och sånt efter tävlingen då, så att så det hittar den där balansen, det krävs tid, helt klart. Du har ju kört många svenska rallyn och du kan ju alla sträckorna. Va? Bra vinterväder nu. Ja, men det tycker jag. Det ser riktigt bra ut. Så helt klart årets höjdpunkt. Och kunna komma dit med M-Sport och Ford som har all den erfarenheten och så är ju fantastiskt. Min ingenjör heter Milan och han som var ingenjör för OGR i fjol, så det är klart att det är en otrolig läromästare där. Och vad mycket data är i bilen då? Vad mycket data är det som han överfört dig? Ja, det är väldigt mycket. Du kan kolla med körstil och allt kan du säga. Så att det, framförallt med erfarenhet och inställningar och se vad var de gjorde fel i fjol egentligen, varför tappar de mycket tid på just den sträckan, det parti och så vidare, så att det är väldigt mycket. Är det lite individuellt också hur han ställer in bilen då till din körstil då?
Ja, det, jag tror nog att det inte är så mycket av bilarna är ganska lika i inställningen de har. De hittar en inställning som de menar är optimalt. Sen är vi för oss chaufförer och anpassas efter det, så är det mer så det har blivit nu. Mm. En och en halv vecka kvar när vi sitter här då. Du har ju varit van och kört med press på det hela livet. Och nu är det ju lite grann att få köra den här bilen. Det kan ju vara ett vägskäl det här. Lyckas du riktigt här så då kan du... Ja, det är klart det, men vi ska ju ta för höga förväntningar heller. Det är väl sagt, vi ska ju dit och absolut göra vårt bäst och pröva att ge oss själv den chansen liksom, att vi kan fokusera på det här nu och göra det så bra som möjligt. Å andra sidan, vänder den på så är ju den som har absolut minst tid bakom ratten i en sån bil och absolut minst test så att den ska ju ta för höga förväntningar, men... Klart hade vi klarat att varit bästa Forden efter svensk rally, så det hade ju varit bra. Du känner med sträcktiderna i Monte Carlo att du kör lika fort? Ja, men vi var ju med där när det var svårare för alla andra. Det är ju klart det är positivt. Och samma nu, som jag sa, vi hade haft en test där nu på snö och is då, som på det underlag som var i Sverige, och känslan var väldigt bra i bil. Kände man ganska hemma. Så att, sen är jag nu inne och kollar lite på YouTube och Facebook när Toyota och Hyundai tester och ser den farten de har, så förstår den ju det att konkurrensen är hård. Konkurrensen är fruktansvärt hård. Så, men hade vi klarat att vara bästa Forden, det är klart det tror jag kunde, det hade varit bra för oss. Strategi då, när vi kommer till det, när det väl är dags för tävling, är det full gas ifrån första metern, det är så? Ja, det är det. Det är den nivån som är på VRC nu, så det är skillnad mot förra, att det kunde välja ut 2-3 sträckor som de kanske riktigt tog i på och så körde lite mer smart, men ser du hur det är nu så är det verkligen flat out från första sväng, kan du säga. Så det gäller att vara med från början, annars tappar den där, så är man lite efter fredagens etapp, så kan man väl säga att kanske hela tävlingen är kört sen, för då får den Det finns ingen morgondag, nej, och då får du startposition kanske ganska långt fram i fält, och klart har du lite otur om det är lite lössnö eller om det, och så då, så klarar du inte sätten bra tider liksom, så det är väldigt viktigt att vara med från början och vara bra med efter fredagen framförallt. Mm. Du har ju åkt den här många gånger, och du åker ju någon gång nu också för det här, så du känner, är det något speciellt i år eller vad med den här bilen, och är det sträckor som du gillar bättre eller? Ja, men det är klart, det är ganska skillnad på fredagens sträckor och lördagens sträckor. Fredagens sträckor var ju mer uppe i Norge, då erfarenhetsmässigt så brukar det vara ett liten annan botten i vägen där. En annan karaktär. Lördagen är ju, kan man säga, ju mina favoritsträckor. Otroligt häftig med Remmen och Vargåsen och där är mycket folk också. Det är mycket folk, ja, precis. Så framförallt den ser fram emot. Men klart, alla som är med i den här branschen nu, eller i VRC, har ju kört den här tävlingen så otroligt många gånger, så att alla kan sträcka väldigt bra. Så jag tror att tidsmarginalerna kommer vara väldigt jämna. Jag tror det kommer vara väldigt avgörande vad för startposition och kunna hitta balansen där, att du åker hårt men inte överkör så du börjar slå i vallor och sånt. För det såg vi framförallt på testen nu, att man tappar mycket tid om en straffar sig väldigt hårt, om en börjar överköra så att den blir hängas. Då gasar du för mycket alltså då? Ja, precis. Jag gör den så. Är det svårt att låta bli att gasa också i den där? Ja, det är sant. Du får otrolig känsla när du sätter dig i bil och vill ju så mycket. Men det är allt. I den här sporten handlar om en känsla liksom. Eller hitta balansen och känsla liksom. Det är det man hoppas man kan komma in i så snabbt som möjligt. Slutresultatet då, för att du ska vara riktigt nöjd, hur ska de här dagarna ha sett ut för det? Det är svårt att säga nu, men hade vi klarat vart bästa Forden så är det klart då, det är en av dem det har jag varit nöjd med. Och övrigt då, genomföra detta på ett bra sätt och kunna se framåt då kanske Ja, absolut. Det är ju så, det är med varje tävling att man vill ha positiv känsla med sig efter tävlingen och ett bra resultat, att så är det ju alltid, så det är ju klart den känsla vi visualiserar och prövar att komma fram på.
pratat med bror jämt här. Det här är ju en jättechans som Pontus har här nu att köra det här VSC i den stora klassen här. Vad tänker du? Vad jag tänker? Jo, jag tänker lite tillbaks då. Han provade ju det här för, var det 2013, 14 va? 13. Och visade då att han redan var med. Så den chansen han har nu, det tror jag blir jättebra. Och det är precis som han säger. Startpositionen kommer ju vara viktig och alltid viktig i svenska rallyt då. Och har du otur då att få starta långt fram och råkar du snöa lite grann, då åker du först i snömod. Så det är ju mycket sådana här parametrar som man kanske som publik inte tänker på, men så är det ju. Sen kommer det ju gå, som vi sa då, ifrån R5an till den här VRC-bilen. Det är ganska intressant, Pontus, vad per kilometer snabbare går en sån här bil? Ja, det beror ju väldigt mycket på vägkaraktär och hur bra grepp det är. Och så, desto bättre grepp det är, desto snabbare är ju en sån bil, får du väldigt hjälp till effekten om. Men när du säger 2 sekunder på kilometern i alla fall. I Sverige kanske det inte skiljer så mycket eftersom VRC-bilar startar först och VRC2-bilar startar längre bak och har ju en renare vägposition, så de blir ju kanske tidsskillnaden så stor. Men jag gissar på ungefär 2 sekunder på kilometern på samma förhållande. Kommer du köra i 200 km i timmen här någonstans under den här helgen? Ja, det kommer den upp i. Ja, det gör det. Det är rätt ofta så som det, du hamnar där och... Ja, men det är ju ute som de här bilarna ute i toppfarten som är imponerande. Det är ju acceleration upp till toppfarten och sen framförallt den snitthastigheten den kan ha i svängarna. Det är ju det som är lite overkligt. Och svängarna blir det väl också ett annat nu när du sitter med det här paketet under det? Så är det ju, absolut. Så är det ju. Hårdaste konkurrenterna som du tänker? Ja, det är... Ja, det är viktigt det är att vinna interna, det är interna. Ja, precis. Men Toyota ser ju riktigt bra ut och stark, vill jag påstå, den sett. Och även Hyundai. Men vad ska jag säga nu i den här... I VRC nu så är det väldigt jämnt och alla bilar är bra. Jag tror alla chaufförer har ju en otrolig erfarenhet och det är ju ingen som... Teoretiskt så kan ju alla ha chans att vinna liksom. Bror, som avslutning här då. Varför ska folk gå ut och titta på detta i skogen under helgen, nästa helg då? Ja, för det första är det ju väldigt länge sedan vi hade någon med i VRC, svensk. Mm. Och bara det är ju glädjen för alla fans till Pontus och till svensk motorsport framförallt då. Så personligen tycker jag det är en höjdare som har hänt nu. Och nu är det bara att hoppas att Pontus får bra resultat så han kan fortsätta det här satsningen framåt. För det är precis som han säger, de här chaufförerna han krigar mot, de har ju suttit i de här bilarna i flera år nu och testat varje år. Så ser man i mil och kilometer så är det ju ljusår emellan. Och det är ju så att en sån här bil då lär man sig nog inte på en eller två svängar som Pontus sa här, utan måste ha en massa tävlingar egentligen i ryggen. Men på sikt tror jag att det kommer att bli kanonbra. Alltså det är ju, vi tar en Pontus på en fråga till där. Jag tar Pontus för en fråga. Det är ju jättemånga som jobbar. Det pratas om flera hundra runt den här bilen. Hur många träffar du av de här före? Ja, vi har varit... dit och går igenom fabriken. Tjänare. Det har vi varit över till M-sport. Vi har varit över det två gånger nu då, på en kort tid här. Klart som du säger, flera du hundra som jobbar. Du är ju deras man. Ja, men klart det är ju... Speciellt. Det är ju mekaniker och ingenjörer som vi har närmast relation till, oss som är med ut på tävlingar och som blir våras kontakt liksom. Så är det, men det är en stor process runt det hela. Du pratar om flera hundra ju. Det är flera hundra som jobbar på, jag tror det är 300-350 stycken som jobbar på Hemsport. Så det är en fabrik i sig själv. Pontus Tideman, stort tack för att du tog dig tid. Och bror, stort tack för att du tog dig tid. Och lycka till här under rallyt. Vi håller tummarna. Ja, tack. Det är inte långt kvar. Nej, nu drar jag igång. Igår så öppnade vi upp vår serviceplats och Hyundai som första team började rulla in sina grejer och bygga sina
sina hus där uppe, så att det är full fart. Mm. Förra året, någon dag efter det, sa du det här var det bästa rallyt vi har haft någon gång. Ja, men det var, vi har ju höjt oss lite grann varje år och det har vi som mål att göra även i år, så att vi får hoppas att det går vägen allt vi har planerat och att vi får en bra helg nästa helg och att allting funkar, så ska vi göra det i år med. Mm, hur har det sett ut här under året då? För då har ju naturligtvis funderat på förändringar och ja. Alltså vi har ju inga, alltså själva grundkonceptet är ganska lika. Vi har haft ett koncept nu i 3 år. Vi har ju bytt en sträcka i år. Torntorp mot Remmen, och sen är det klart det är massa små justeringar här och där, men det är inga stora förändringar vi gör, utan det är ju finslipning på det som vi redan gjort och höjer nivåerna. Det är väl egentligen kring Torsby serviceplats som vi har gjort de största förändringarna med att bygga nya publikvägar och utvecklat lite infrastrukturer med fiber och annat för att liksom få det att funka bättre. Så att vi hade ett bra år förra året och vi har ju försökt att förbättra ett snäpp till. Mm. Det pratas ju år för år hur länge det blir kvar, och nu är det ju nästan lite fast här, eller det är väl fast. Jag menar, det är det enda vinterrallyt här. Mm. Det är ju sista året vi har nu på nuvarande treårsavtal, så att vi är ju igång för att handla med ett nytt. Och vi är inte överens än om vilka pengar det ska handla om, utan det är väl det som är problemet, att det är väldigt mycket pengar och de vill ju att vi ska betala ganska mycket mer per år också framöver, så att det är det som är problemet för oss. Mm, startfält i år, det är ju bingo egentligen. Tideman här då som får köra en stor VRC-bil här då, och ni har ju även fått lite gamla mästare, och sen så har ni de här 4 stora teamen också i botten. Mm. Nej, det är ju ett vill man se ordentlig körning som man ser det i år. Ja, absolut. Det är ett helt otroligt startfält, och att Pontus nu äntligen kommer att starta, vi får den svenska högsta klassen, det är något vi har gått och längtat efter i många år, och nu sker det, så att det känns ju verkligen bra, och förhoppningsvis så har han börjat bli bekväm i bilen också. Det är ju helt nytt för honom såklart att köra en bil i VC och att det är ett annat märke och sådär. Så sen att vi då fick in Lubb tidigt, att han välkommen tillbaka till VC och rally-VM i ett nytt märke, och det i sig drar ju fantastisk publik. Jag såg ni i Monte Carlo. Så även om Citroën är ett franskt märke, så var det kring Lubb de stora skara samlades. Så att han har ju en stor fanskara runt om i hela världen som älskar honom från hans era när han var som störst och kommer locka mycket folk. Och sen nu när vår kära Marcus Grönman också var där, kommer tillbaka, så det kommer betyda mycket för fansen att få se dem här igen. Och jag sa att till en del att om hade Peter Solberg kommit till en VC, så hade jag nog tagit led själv för att kolla i nästa här. Så att det är otroligt bra startfält, och det kanske inte händer igen att vi får se de här människorna köra mot varandra. Du leder ju den här tävlingen, men om du får ha ett tips, vem vinner det här tror du? Ja, det är ju så väldigt öppet nu för tiden. Alltså tittar man på Citroën och Hyundai och Toyota, så har ju alla kandidater som kan stå högst på pallen. Men de som har visat sig snabbast är ju Tänak, Ogier och Noville, som är de 3 starka. Och sen har vi ju många andra som är med och utmanar, liksom med Lubb. Han vet vi kan åka fort och har åkt fort i Sverige tidigare. Vi har ju Mik som kommer in i en ny bil för honom. Han åkte fort i Monte med den också. Sen har vi ju Tideman som vi vet är otroligt duktig på snö. Och kommer få mycket stöd i skogen. Ja, så att det är en väldigt många. Jag tror det kommer vara väldigt många olika sträcksegrare. Och sen såklart så är det ju. Jag tror ändå att den här trion med Tänak, Noville och Ogier är de som kommer stå och slåss om ett längst högst upp på pallen. Lattfäll är också otroligt snabb. Så det är väldigt svårt att säga, men att det är kul att det är så öppet i VM. Mm. Och så startar ni upp som vanligt då på Färjestadtravet. Japp, då torsdag klockan 8 är ju invigningen, och vi har ju vår kära prins på plats som är med oss och hjälper oss och stöttar oss. Så att där kör vi ju en sedvanlig invigningsceremoni, och det kommer bli en fantastisk kväll som vanligt tror jag. Mm, sen rullar det på öppet Värmland och Collins Crest och alla de här gamla klassiska sträckorna. Mm. Hur är det med möjlighet att ta sig ut i skogen? Ja, vi har ju utvecklat arenorna såklart, och för de som inte vill åka egen bil så finns ju våran kära rallybuss som går från Karlstad bland annat, och där man då har en buss som kör ut till olika sträckor och tillbaka igen. Så att det finns ju olika sätt att ta sig ut i skogarna.
Så att, ja. Vart kommer man in och kollar när rallybussarna går och så? Allting ligger ju, går man in via vår egen sajt så ligger ju länkningar vidare till den informationen. Så att går man in på rallyspeaker.com så hittar man ju den samlade ingången till all information. Mm. Så har du de där stora sträckorna då, fredag, lördag, en bit upp i länet här. Har du någon favorit utav dem själv? Ja, jag gillar ju Röjden väldigt mycket. Då. Det är en sträcka som går i lite grann mina hemmatrakter uppe i skogarna där och väldigt snösäkert och fantastisk miljö och natur. Så att, det är en liten favorit uppe i skogen. Mm. Man ska titta här, för här i Karlstad där vi sitter nu här så har det varit lite blött på marken och sådär. Mm. Hur ser det ut uppe? Hur vill du ha det längre upp? Ja, vi har inte haft nästan några plusgrader hittills där uppe, utan det har ju varit en kall och torr vinter och vi hoppas ju nu att vi får lite plusgrader i helgen. För vi behöver ju ha lite mer stadga i den här snön. Den har ju varit väldigt lös och svår att hantera och vägarna behöver också få lite mer is för att det blir starkare och mindre slitage på däcken, få bort det gruset som är i ytan. Så det vore väldigt välkommet med ett par dagar plusgrader nu i helgen för oss i hela området så att vi får mer fason på den snön vi har. Det är väldigt mycket snö här. Du vill ha en skorpa på vägbanan? Ja, precis. Så att vi får ja, helst att det smälter och så att vi får lite is i toppen på vägarna. Mm, det blir ju olika körstilar beroende på vad som händer nu. Då. Det är lite öppet. Ja, alltså det som är stora skillnaden egentligen det är hur slitaget blir på däcken. Alltså får vi lite mer is i vägen så blir slitaget mycket mindre på däcken. Mm, vad är det andra? Några nyheter du har mer här inför året som du... Ja, det finns ju mycket, mycket runt omkring såklart, själva tävlingarna. Vi har ju satsat mycket hårdare på att ge oss in på en resa där vi ska jobba medvetet med hållbarheten och har ju satt en ny vision för det, att vi ska jobba mot Ride Towards Zero. Där vi då ska försöka att fasa ut så mycket av det fossila bränslet vi kan, både i plaster och i våra egna fordon, och att vi också då hanterar skräpet på ett bättre sätt. Vi kommer ha påsar ute i skogarna i år för att publiken själva ska kunna samla ihop skräpet och lämna på avsedda platser och också hjälpa till så att klubbarna har ett mindre jobb efteråt och städa sträckorna och få en ökad medvetenhet om att man tar med sig det man har med sig ut helt enkelt och ta vara på naturen. Sen är väl mycket kring våra egna inköp att vi också försöker att hitta bättre och smartare lösningar, handla mer lokalt och minimera transporter och framförallt få bort det som vi kan ta bort i produktionen av våra material. Och det är vi väldigt beroende av att hitta partners för att kunna göra det här fullt ut. Att hitta partners som hjälper oss med att hitta andra typer av bränslen och hitta andra typer av fordon och hitta andra typer av material som vi kan använda i och göra Rally Sweden framöver. Mm. Ni gör ett jättejobb här, men de här föreningarna ni har också, det är många som motorföreningar och andra föreningar som hjälper er. Säg något om dem. Ja, det var vårt sista stormöte igår kväll och de är otroligt taggade. Det är ju så stora hjärtan i de här föreningarna hos våra ledande funktionärer där, och de gör ett otroligt jobb. Och de har ju sin stora här nu med att färdigställa alla ytor, alla parkeringsplatser ska plogas upp och ordnas upp. Och all skyltning, all märkning för publiken och även för de tävlande gör ju de också. Så att de har ju otroligt hektiska dagar om att få klart allting, och de har jobbat med att preparera vägarna och även preparera publikplatsen under lång tid. Så att det är totalt 4000 människor som jobbar nu den här helgen och kommande vecka. Så att det är stort pådrag ute i skogarna. Där har ni ju ett jätteförsprång också mot eventuellt nya länder som vill ha rallyn, i och med att ni har kört in erat på ett sånt sätt. Ja, så vi har en otrolig fördel av att många av de flesta klubbarna vi jobbar med, de har ju varit med i många år och är erfarna och kan det här egentligen sedan rinnande vatten. Så att för oss är ju att driva förändringsarbetet är ju liksom en ynnest egentligen, med tanke på de som ska börja från scratch och börja och bygga ett event från början. Liksom vi har ju så mycket kompetens ute i skogarna som vet hur man gör ett bra rally redan. Så att det är ju... Mer för att de ska ta hand om folk och... Ja, det också. Så att vi har ett försprång såklart där. Det har vi absolut. Den här helgen här med Svenska rallyt här, det är ju ett VM-rally, det är jättemånga som följer detta via tv och allting. Och, om det ska vara riktigt så du blir nöjd, hur ska det se ut? Hur ska det bli? Hur ska det vara? Alltså, vi hoppas ju att folkfesten blir ju som vanligt och lite bättre såklart. Med det här startfältet vi har så tror vi att det kommer locka en del extra folk ut i skogarna. Och vi ser ju också på de internationella kanalerna och i vår försäljning att det är större intresse i år. Vi har haft ett stigande intresse de sista
fyra åren kan vi säga att vi har haft en volymökning i våra skaror. Och vi ser i år att vi har det även i år. Och det internationella besökandet ökar ganska rejält för oss varje år. Världen blir mindre och mindre och fler väljer att ta sig till Sverige för att kolla på VM hos oss. Vi var inne på det lite tidigare här, men att ha en svensk som Pontus Tideman här då, som, och värmlänning som extra för en annan också då, som kan vara med och vinna här. Vad, det här har du väntat på något år. Ja, och det är ju dels såklart att det blir en riktigt kul för våra svenska fans såklart att heja på en svensk i skogarna, men sen är det ju också att det mediala blir ju betydligt enklare också att vi har någonting att hänga upp det på. Vi har en svensk som ska vara med och slåss om pallplatsen här och för medieintresset så är det klart i Sverige så är det ju någonting som gynnar oss rejält att vi har en svensk i högsta klassen nu. Mm. Nu går de ju till svenska rallyt här, men alla var ju med på Monte Carlo rallyt här för några veckor sedan. Jag misstänker att du var där också. Nu är det kan det vara både vinter och sommar på samma gång, men det här är ett rent vinterrally. Ja, precis. Det här är ju den där riktiga vinterrallyt och de har ju testat nu teamen och varit på olika ställen för att förbereda sig med att ställa in bilen och testa däcken och allt det där. Så att det är för många en unik tävling för hela VM, det här att det är enda vinterrallyt, och för många är ju det också höjdpunkten i och med att det är med de förutsättningar vi har nu med så mycket snö som vi har och det landskap vi kör i, så får vi lite tur nu med vädret sista helgen här och vi hinner förbereda allting, så kommer det vara fantastiska vägar och riktigt bra förutsättningar för ett vinterrally nästa helg. Det här med vallarna, det är ju också viktigt för säkerhet och allting. Ja, det är ju, och det är ju det som är tjusningen också för många av förarna, att de kan använda vallarna lite grann till hjälp om det går för fort i någon kurva, så kan de rädda upp med att släppa ut bakarna lite grann och komma upp på vägen igen. Så att det är ju en teknik som en del använder sig av såklart, och kan man rädda upp vissa situationer och vara kvar på vägen. När du flyttade upp rallyt här upp till Torsby och lite längre upp här, då var det ju inte länge att prata om att det funkar inte vädermässigt, utan nu har du kommit över snögränsen lite. Ja, vi har ju försökt att hålla oss på de områden där vi vet att vi har bra med snö och det har ju förenklat. Ja, vi behöver ju den tryggheten och vi har ju ingen acceptans från varken FIA eller promotor och att leverera någonting annat än ett riktigt vinterrally, utan vi måste ju se till att vi gör det. Så där finns det ju ingenting att tumma på, utan vi måste ju se till att garantera att vi har bra vinter i de sträckorna vi kör. Glenn Olsson, VD Svenska Rallyt, stort tack för att du tog dig tid och jättelycka till nu. Stort tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.